Jag ser här en väldans massa H som jag kan förenkla. Jag bryter ut H här så får jag H parentes 4 plus h här delat med H. Och H delat med H, det går en gång. Och här har jag ett H. Och h delat med H är det en gång. Och kom ihåg, jag kan bara förenkla faktorer. Och kvar här då så har jag 4 plus H när jag gjort allt det där.